Ledande fyra, Forza Rapida med 500 meter till mål in i svängen. Har nu fått fem Blue Line utvändigt, tredje, tre Chicky Ice Ice. En bit ut i banan även två Speedy J.V. Kane. De här är i utgången av svängen, invändigt fyra Forza Rapida, fem Blue Line utvändigt, längre ut i banan nummer två Speedy J.V. Kane. Dryga hundringen till mål, invändigt fyra Forza Rapida, knappt för Blue Line Speedy J.V. Kane. Mållinjen närmar sig, detta är invändigt nummer fyra Forza Rapida. Ja, det blev tuff körning i loppet, men trots hård utmaning av Rocky Rauch så håller Forza Rapida undan. Forza Rapida som har visat bra form länge. Och det blev ju loppavgörande att man kan då hitta till ledningen. Smygkörda först kom ju Blue Line DK med där bakom också. Speedy J för Kane, och de såg segerfarliga ut in mot upploppet. Men det är ju så att Forza Rapida håller farten allra bäst av samtliga före 2 och 5. Så att 4, 2, 5, där har ni ordningsföljden ifrån det tredje loppet. Hans Krebas heter segerkusken. Ja, Hans Krebas alltså, han har ju full form på Forza Rapida verkligen, och i och med att han både äger och tränar och kör så är han väl väldigt, väldigt lycklig man för dagen, får vi förmoda. Hans Krebas alltså, som ju fick utstå ganska tuff press. Första halvvarvet gick ju oerhört fort. Vi ska höra hur Hans såg på det här och hur han kände under loppet naturligtvis. Efter loppet ska vi också prata lite med Thomas Tell, som ni kommer ihåg. Då ska vi kika på V5 som vi börjar här lite senare då i lopp 5. Men här kommer Hans Krebas. Han ska få en liten god sak med sig i bilen här. Måste stort grattis. Tack så bra. Tack. Ja du Hans, det går bra med den här hästen nu. Du måste vara en lycklig man för dagen, va? Ja, mycket lycklig. Det är som alltså, de sista 6 startar 5 vinster, så jag var jätteglad. Ja, hur kände du under loppet då? För du fick ju utstå ganska tuff mangel där. Första 500 gick väldigt fort. Ja visst, det var en fin häst utvändigt, så jag var lite, jag tänkte jag kör ledningen. Och sen skulle han bryta ut 300 kvar. Men jag fick honom i enhets på hela tiden. Så han ville ju hem där. Så jag ryckte tussarna och sen hörde han undan. Det är ingen häst som vinner med många längder. Kommer han aldrig att bli. Men han går mot häst och han kämpar hela vägen. Så det var aldrig någon fara. Du fick mana på honom ganska rejält. Du hörde hur du ropade på honom lite. Jo, men han går mycket på ljud. Så han gillar nog att jag pratar lite med honom som sagt. Men det gjorde jag. Men som sagt, det är ingen häst som sagt. Det är en jättefin häst. Men han kommer aldrig att vinna med 30 meter. För han gillar ju att han häst bredvid sig. Och sen kom den en långt ut. Så han hör ju Oskars Anderssons häst bra, men sen kommer en utvändare, så det var nästan att du torskade på den så att säga, men han är ordnad. Väldigt fin rad nu, vad kan man tänka sig? Kan det bli en V75-start eventuellt? Ja, det tror jag. Han är fin in i klass 2 för show, absolut, så vi får kolla lite V75 framöver, men som sagt, det är en helt annan motstånd man möter då. Men det är kul, han har mycket poäng nu, så det varför inte att testa då? Det är bara att prova. Stort grattis, kör hårt. Tack så mycket, tack. Hans Krebas, han vinner med sin egna Forza Rapida, och Thomas Tell står beredd inom kort här att titta på V5 tillsammans med mig efter segerdefilering. Forza Rapidas skötare heter My Jekbäck. Fotosiffror, vinnaroddset på Forza Rapida blev 3,67. Platserna Forza Rapida 1,81. Speedy J.V. Kane 2,47. Blue Line DK 2,44. Platserna 1,81, 2,47, 2,44. Tvillingen för 2,4 eller 4,2. Här blir oddset 9,31. Och på trion, ordningsföljden 4-2-5, här uppgår oddset till 103,74. 103,74. Och på V4 kvarstår inför sista avdelningen 1733 system, 1733. Värdet har ökat till 861 kronor, 861.